Tjena allihopa och välkomna tillbaka till avsnitt 33, tror jag i alla fall att det är. Och vi ska logga in. Nej, där ska vi logga in. Och vi började, eller vi avslutade, menar jag, i The Nether. Och jag såg på del 32 som jag la ut, så är det väldigt mörkt. Och jag ska försöka redigera upp ljuset i det här avsnittet. Men om jag inte gjort det, då är jag dålig, så... Jag ska försöka i alla fall, jag ska dra upp ljuset, jag ska dra upp volymen också hard, så. För den där gasten dog aldrig. Jag har sprängt mycket här, ligger sten överallt. Så. Det var någon som ville att jag skulle göra en liten spis av tyst portal. En liten spis av netherrack och andra goda saker. Nej, bara netherrack faktiskt, för att det slutar ju som vi ser aldrig att brinna. Men var ska jag ha den spisen? Det är liksom, om jag har den i mitt trähus, då blir det inte så mycket trä kvar av huset, precis så. Ja. Jag vet inte riktigt. Tyst. De skrämmer mig. Här är mer nether, eller vad säger jag, lite mer glowstone. Det här tycker jag är bättre än facklor. Lava. De skrämmer mig. Nether är stort. Crash, crash, crash. Nether, det är, eller vad säger jag? Ghoston, det är det enda som är värt att ta typ i The Nether. Nej, netherrack är också värt att ta. Men som, vad heter sådana sand? Det heter typ soul sand. Eller något sånt. Det enda som händer med det är väl att man går långsamt i det. Jag orkar faktiskt inte gå ner för att ta det där. Jo, det jag visst. Eftersom det tar ju så lång tid att hugga bort en netherrack. Reaktionsvideo. Jag skulle kunna göra det, det är bara att jag har ingen bra kamera till det. Jag har ingen kamera alls, men det skulle jag ju kunna fixa. Såklart, men ja, det skulle vara ganska så kul för att se mina reaktioner. Fast reaktionsvideo ska man göra i den nedre, för det är liksom där man blir rädd. Eller rädd, det är där man liksom får roliga ansiktsuttryck och grejer. Även att jag kanske inte får så mycket ansiktsuttryck, men det är vissa andra som får. Nu ska jag in i portalen. Och ut i min normala värld som... Alltså, jag måste göra lite finare där portalerna. Det ser inte så vackert ut, men i alla fall. En hund, eller en varg. Har du några ben? Det är några som vill att jag ska skaffa en Bob 2. Oj. Till er så... vill jag säga så här, jag är inte arg, det är jag inte alls, men jag vill säga Bob, han är inte ersättlig, han är oersättlig, eller man säger så. Ingen kommer kunna ersätta Bob. Jag tror jag ska gå och lägga en glowstone vid hans grav. Det här är ganska onödigt att göra ett avsnitt eftersom jag inte har så mycket tid. Jag har en hund som, det kanske är Bobs bror här som vill trösta honom. Vad tror ni? Det är mycket möjligt, men en till bror. Tvillingar kanske. Oj, oj, oj. Det spelar ingen roll. Ja, ja. Vi ska till The Nether igen snart. Det är bara att jag måste skaffa en pickaxe eftersom min pickaxe dog, kan man säga. Den dog inte riktigt om, men den... den levde inte så länge till. Ett svärd har vi, två svärd. Kan lägga in det där svärdet? Nej, vi gör så. Och diamond pickaxe. Och vatten fungerar inte det i The Nether. Och varför har jag inte gjort någon piston? Nej, det är för att... min båt är kvar där borta. Den borde vara väldigt möglig. Och ruttan, ja.
Varför jag inte gjort någon piston, det är väl för att, ja, jag kan ingenting om det. Alltså, jag kommer nog, alltså jag kommer självklart göra en piston någon gång, lite senare kanske. Men, inte just nu bara, så enkelt. När jag har lärt mig lite mer om det. Åh gud, nu laggar det till här. What? Jag ber om ursäkt för att det börjar lagga till jättemycket. Jag vet inte riktigt varför det... Va? 10 fps, vad är det här? Ja, det ska bli bättre i alla fall. Ursäkta för det där laggat i alla fall. Hoppas inte att det laggade för mycket. Eller att det blev för jobbigt att titta på. Okej. Okay. Måste fortsätta elda upp lite. Pigman, tjena. Ett dragon sword. Fast det är ju mera guld. De låter inte trevligt. Behöver vi någonting? Kanske ska ta lite mer netherrack. Ta med oss. Åh, en grotta. Trevligt. Nuff, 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 nuff. Men lite senare någon gång så kanske jag kommer göra en reaktionsvideo. Yes, så får det bli. Och jag måste bygga en båt också någon gång. För det är en av de... Det är, alltså det är en av de två grejerna som jag liksom har på min göra-lista kan man säga. Tyst. Att jag ska göra ett fartyg, ett båt, ett skepp, vad som helst, något sånt. Vad man nu vill kalla det. Och så vill jag göra det som jag gör just nu, ja. Gå omkring i The Nether. Och ni ser säkert ingenting här, ja. Ni kanske kommer se det ifall jag lyckas redigera upp ljuset. Jag är inte så bra på teknik, men... Eller teknik på program. Ja, ja. Nog snackat om det, ja. Jag skulle kunna göra ett brinnande hus av netherrack. Så hela huset brinner, liksom. Det ska jag nog testa att göra. Alltså, inte i The Nether, utan utanför. Och det får... Ja, nu fick jag en idé här. Jag gör ett hus som är i netherrack. Och det ska liksom, det huset ska vara... I det huset så ska portalen vara. Det blir stiligt. Det blir fint att kolla på. Tyst, ni låter så högt. Ja, då ska vi ut och påbörja på det huset. Lite mer eld. Det är det vi vill säga. Ursäkta för att jag stammar lite. Däremot så är det natt nu och det är inte lika bra däremot. Bort med tändaren. Ifall vi skulle råka tända eld. Svärdigt. Nu får vi inte vakna för då kommer jag bli jätterädd. Tack. Okej, okay, då ska vi se hur det här huset ska bli då. Det har jag ingen aning om. Det kommer nog kanske inte bli ett hus, för det blir nog väldigt svårt att göra här. I så fall så blir jag tvungen att gräva ut jättemycket så jag får en plan fin yta. Allting behöver inte vara fint, va? Det här är ju The Nether, så... Tyst portal. Jag ska skruva ner volymen så länge. Eller stänga av ljudet, rättare sagt. Ja, istället för att vi har ett fönster så har vi så här. Hihi. Det blir vackert och gulligt och vackert och fint. Kommer jag många tycka om. Nej, träden tar eld ju. Fan vad dum jag var. Men vi får hoppas att mina hus inte tar eld. Jag tänkte faktiskt inte ärligt talat på det där. Däråt får det brinna. Jag måste hugga ner trädet ganska fort. Jag hade en yxa. Bara för att inte jag vill riskera att mitt hus brinner ner. För då kommer jag inte ha något hus alls.
Och då kommer folk kunna, han är 30, ja han har 30-tal avsnitt i sin Let's Play och han har ännu inte byggt ett hus. Det blir en stor fråga. Försvinn då, dumma löv. Sapling. Kanske ska jag en sax och plocka lite löv. Jag ser inga meningar med, för man kan inte sätta ner dem på gräs eller typ sånt där, för då bara försvinner de ju. Eller alltså, efter ett tag försvinner de. Jag önskar man kunde ha liksom... ja, att de kunde sitta kvar i marken, och så, som inte bara försvinner på en gång. Ursäkta, jag bara mumlar. Att de inte bara försvinner på en gång. Så, där blev inget fint alls, men det är ett tecken på att det är... Att Nether är i närheten. Så sagt blev det. Brinner fortfarande? Ja. Vad trevligt med brinnande hus också. Och vi ska upp här. Börjar lagga lite. Känner jag. Ni kanske inte ajajaj känner det, men jag känner det. Och tiden börjar rinna ut. Blev inte så mycket till avsnittet här, det blev det inte, men... Ni fick se när jag gjorde ett netherhus som inte är så fint, men det får duga för tillfället. Vi kan göra så här, kan vi göra. Så att man kan se någonting inomhus också. Så! Jag vet, det här blev inte fint. Där tog min tänder slut också. Inte in. Så. Ursäkta, det bara känns som jag står och mumlar. Nästa avsnitt kommer inte bli inne i grottan. Alltså, jag kommer inte bygga... Eller vad säger jag? Jag kommer inte... Jag kommer bygga. Men jag kommer inte... Ja. Jag kommer inte äventyra. Där kommer jag hålla till. Lag! Vad är det för fel? Ja, däråt kommer jag hålla till. Och bygga, bygga, bygga. Jag har gjort fel där också. Ja. Vi ska bygga, bygga, bygga. Det är många som gillar det, men... Ni får gärna tipsa mig också. Ännu mer fler saker vad jag ska bygga. Jag ska göra en båt här ute, eller där, eller en där ute, jag vet inte var, men någonstans ska jag göra en båt. Och trädet brinner upp, och ni får tipsa mig om vad jag ska göra för flera saker som kan verka lite spännande och roligt, och ja, det var väl det. Jag kan göra en dörrmatta här. Hej! Sådär ja. Nu lyser det upp när man kommer och går här. Det är inte så fint, men det får vara så länge. Tack till er som har kollat i alla fall, och vi ses i nästa avsnitt. Ha det bra, hej då!